Nej! Tja! Vad gör ni? Tja, bloggen. Har ni lika bra dag som oss eller? Jag tror inte det. Nej, jag tror inte det. Vi är på väg till Kungsgården. Vi ska åka lite slalom på is. Fint ska det vara. Ni vet vad som gäller. Det är dags för Fridays med Bike Bros idag. Vart är vi någonstans? Vi är på Kungsgården. Här har det varit konserter som alla kända personer har spelat på. Vi har varit Steve Angelo, det har varit Per-Erik Hallin, Carola. Vi har haft Samuel Ljungblad här, vi har haft Zlatan kanske, jag vet inte. Alla kända artister till sig, precis. Till exempel. Och vad ska vi göra här då? Det vet ju inte ni kanske. Men det har Erik svaret på. Vi ska nämligen åka skridskor idag. Med våra husdjur. Burra och Burra. Dennis. Dennis. Gabriel, vad känner du? Det är fredag. Står du och sjunger? Jo, men alltså det känns ju bra liksom att helgen är slut. Helgen börjar. Helgen börjar. Det var dagen som är slut. Och det blir inte bättre genom att åka skridskor. Det blir tvärskönt. Det var skitsnyggt. Och bra på att tajma som vi är. Precis när jag har slutat kommer Sambonin in. Grymt. Hej på er. Nu är det så här, vi tycker att den här önskningen var väldigt rolig faktiskt. Det var verkligen. Så vi vill uppmana er till att önska fler saker med Mufasa. Mufasa. Featuring Mufasa då. Yes. För vi känner liksom ändå att han vet hur man ska göra de här sakerna. Vi vet inte det. Nej. Så han kan komma och hjälpa oss då. Ja, han brukar liksom vara vår hjälpande hand i de flesta svåra grejerna liksom. And now we're driving. Oh.